allt ordnade sig till slut, trots den försmädliga missen i fjolårets svenska rally. Nu får han äntligen möjligheten att visa vad han kan tillsammans med Colin McRae i Fordstallet. Ja, det är ju, jag menar, nu är det ju topp 10 och ett riktigt fabrikskontrakt. Och ska du vara med och åka längst fram, då måste du ha ett fabrikskontrakt, för att det är så pass skillnad på bilarna. Så att, det här är ju min livschans, absolut. He's more known in Scandinavia to be very good. He's not known so much out there because he didn't have the chance to do a lot of events. I hope end of the year everybody knows him also outside of Scandinavia. Fords förväntningar på Thomas är stora. Som andra förare gäller det att visa att man duger till. Thomas organiserade själv en test med stallet hemma i västerbottniska Vännäs. Det blev fyra händelserika dagar för Thomas och för Fordstallet. Flera nyttiga erfarenheter gjordes. Första dagen så gick en gasvajer av. Andra dagen så brann turbon. De började i mars och skissa på den här bilen, så att det har väl gått fort, men det ska ha behövts lite mer tid för att testa givetvis, men vi kör på så mycket vi orkar. Everybody likes to work with him because he's quite calm. He speaks with engineers. He explains what he wants. And working with him, we can see that he has quite a good experience on what he did before, and that you can see that he did drive for a works team before. He's very professional about everything. Vad är den viktigaste detaljen som ni håller på att finslipa just nu med bilen? Att söka bra väggrepp. Det är det handlar om. Och sen en lättkörd bil så att du kan göra precis vad du vill med bilen i alla lägen. Hur långt är du från en perfekt bil just nu? Första dagarna här före jul så var det väl lite knaggligt, men det kändes i alla fall att det fanns möjligheter. Och nu har jag lärt mig elektroniken lite bättre så att jag kan se på en PC-skärm hur det fungerar och varför. Fungerar det bra på svenska så ska vi kunna vara med där uppe i alla fall. Det kändes det så förra året. Jag tyckte jag har en liknande feeling nu, fast det kommer bättre grejer till bilen redan till svenska.